Och den bollen hade letat sig ut hela vägen här. Ja, det blir en straff. Ja, känns som att domaren tvekade. El Sharawi omkull. Ja, känns lite konstigt dömd den straffen. Men domaren tvekade väldigt mycket där innan han pekade. Han blåste. Men sen kommer... Där kommer den. Ja, i och för sig. Ja, nu är det kontakt. Satte två mot Odinese. Ja, han sätter här också. Iskallt argentinaren Diego Perotti. Han gör sitt tredje mål för säsongen. Och det är 1-0 för Roma. Borta mot Cagliari. Ja, smakstart naturligtvis. Så vänder man snabbt igen här. Sharawi. Så rullar ut han. Salah! Precis utanför. El Sharawi. Bra där. Och så hela vägen ut till Padoin. Ja, hittar fram den där. Borriello. Bra läge! Chesney är med. Moldaven. Ah, fin boll. Och så Florenzi. Ja. Det är en bit utifrån. Gena då. Ja, det är bra bit och i stolpen! Klockrent i stolpen! Fantastiskt fin boll. Här kommer det. Didjena då. Ja, de gränsfall på offside, men det är väldigt vacker nick där borta. Salah, bra där. Stroppa tillbaka. Salah, och så Tjecko ner till Stroppa! Och det sitter! Wow, vilket mål! Dzeko nickar ner den där till Kevin Strootman. Det var väldigt, väldigt kallt. Ja, så snyggt han gör det, Dzeko. Och avslutet går ju inte att klaga på. Salah till Dzeko. Och så Strootman. Utan pardon verkligen, ribba in. Pang säger det bara. Ja, läckert. Läckert, läckert fotbollsmål. Alves. Padoin. Bra inlägg. Kaká med det här. Här kommer det. Sao, Sao! Räddning! Och så Borriello! Reducerat. 1-2. Där sitter den. Och Storari, målvakten, kaptenen. Rejält uppumpad. Ja, Borriello fortsätter att leverera. Det var han med nicken i slutet på första. Men det här är snyggt. Framförallt Sao här. Gör han väldigt vackert Sao. Bra räddning Chesney, men sen är det öppet mål för Borriello. Salah. Florenzi fyller på. Här finns Dzeko också. Men Florenzi en bra löpning. Dzeko! Ja, står rätt. Diola. Sao. Det är bra tänkt. Om man inte öppnar slarvet av Roma. Dijena då. Hittar Islam. Islam inlägget. Stolp in! Det är kvitterat. Maurizio Islam. Oj, oj, oj. Det var ingen som lyckades det då. Vi kollar här. Islam här. Ingen offside. Nej, jag vet inte, 17 man är på den där bollen. Ja, och det är han nog. Det är han nog. Det är stolpe in och det är kvitterat.